med morgonens nyheter. Tack. Tack. Hallå där Gunnel, hallå där Gunnel. Hej Pontus. Är det något fel på din bil här? Karossen. Ja, här har du tidningen. Varsågod, varsågod. Tackar. Ja, det är mycket väder idag och det är ju inför sommaren vet du. Och sen är det ett reportage om stand-up comedy. Stand-up comedy? Ja, de skulle ha en sån där amatörafton nere på Bauen. Kunde man vinna något? Jag tror det var träff med Johannes Brosk. Johannes Brosk? Ja, ja, Johannes Brosk var det. Tror du att man kunde vinna 900 kontant också? Ja, vet du, jag är ju bara en bostadman. Tja på dig, Gunnar, tja på dig. Hej, Pontus, hej. Kom till Barbaren 19.00 på lördag. Johannes Brosk. Han var visst prisutdelare, hör du? Ja, i stand-up comedy. Jaha. Om man kunde vinna 10 000 riksdaler. Och en vän för livet. Ja, unge vän. Det var sant alltså. Bettla i stand-up comedy. Lördag. På Barbaren. Lägg. Ja, vänta på att jag känner igen dig. Kom in. Men du, inget bråk ikväll bara. Om du sköter dig så sköter jag. Jag håller koll på dig ikväll. Lägg. Gunnel, jag ska på listan. Se då. Jag ska bettla. Du bettla? Ja, där är vi, Gunnel. Okej, lycka till. Tack. Hej och välkomna till Klubb Barbaren. Wow. Tack så mycket, tack så mycket. Vår premiärkväll för stand-up battle. Tyvärr var det bara två som ville ställa upp ikväll. Men jag är säker på att de ska ge oss några väldigt goda skratt. Och Och först ut är Gunnel! En stor applåd för Gunnel! Nu kommer första. Jo, min kompis Lena sa en dag till mig. Jag har fått ischias. Är inte det en stad i ryggskottland? Tvåan. Ska vi se. Vet ni vad Osama bin Ladins glömska bror heter? Nej. Du, vet du? Nej. Var var det jag la den? Vet ni vilket vanligaste preventivmedlet i arabvärlden är? Muslim. Mus. Lim. Ja, tack så mycket Gunnel. Det var väldigt roligt. Jag är säker på att alla här håller med om det. Ja, precis. Och nu är det dags för vår nästa tävlande. Han heter Hoppe! Hoppe! Hej! S2, testar. Ja, ska du köra några vitsar ikväll? Vad säger flyktfåglarna när de flyger över Schweiz?
Hej, svejs. Bra, bra. Jo, hur ser man hur en bil kommer från Polen? Polacken. Åh, oh, hur gammal. Kommer den nu? Det tycker jag är bra. Ja, sista då. Bobbe. Ja. Vad min gamla kompis Britta i kröken. Hon hade en ny tröja i fredags. Och då så sa jag, ja, oh, vilken snygg tröja du har, Britta. Och då sa hon, ja, den gör av kamelhår. Vet ni vad jag sa då? Nej. Ja, det syns på pucklarna. Eller vem som vann här ikväll har vi tagit del på vår decibelmätare som har mätt ljudet från publiken. Ja, helt fantastiskt. Och hör och häpna, tro det eller ej, men det har varit delad vinst mellan Gunnar och Ove. Välkomna! Och för att dela ut era priser har vi den fantastiska Johannes Brahm! Hallå, hallå! Här kommer jag med ett pris! Vem var det som fick en vän för livet? Ja! Varsågod! Hur känns det, Abbe? Perfekt! Jag har alltid velat ha en vän! Och nu har du en! Ja! Ja, och till den andra deltagaren får ett kuvert! Tackar, tackar! Är det 900 kontant? Nej, det är 10 000! 10 000! Hur känns det, Gunnar? Fantastiskt! Ja, det var allt vi hade velat på för ikväll! Tack så mycket, tack så mycket! Your right foot out, you put your right foot in, and you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. That's what it's all about. Left foot. You put your left foot in, you put your left foot out, you put your left foot in, and you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn.